Välkommen till Morningstar. Idag är det den 21 december. Det närmar sig nu till julafton 21. Idag 22, 23 och sen 24. Det blir kul. Ja, alltså du vet ju hela grejen, story med julen, va? Hur Jesus föddes i ett stall. Är inte det konstigt när man tänker, man säger att Jesus, han är kungars kung, universums härskare. Det vore väl mer rimligt att han föddes i ett slott, eller hur? Där det var kanske massa personal som kunde ta hand om honom och mamma när han var född och ta emot gäster och personal och sådär, va? Men nej då, Jesus föddes i ett stall. Eller en grotta eller så. Väldigt enkelt och väldigt dåligt. Eller hur? Du kan tänka dig själv, det var säkert djur i samma rum. Och det luktar ju jätteäckligt och säkert var det kallt på natten. Jag tycker det är väldigt konstigt, men samtidigt så är det ju väldigt bra att det var så. För, och sen när Jesus växte upp så var det inte heller så lätt, för han var flykting. De fick fly till Egypten när Jesus var liten för att de var hotade. Och sen växte Jesus upp som precis vilken som helst. För Jesus, han är helt och hållet människa, men han är också helt och hållet Gud. Och om Jesus bara hade liksom fötts som en kung och varit i ett slott och aldrig fått jobba eller sådär, då skulle han ju inte egentligen ha varit med om så mycket. Nu har han varit med om att få leva under fattiga förhållanden. Han har fått vara med om att vara flykting. Han har fått vara med om alla de här sakerna. Och han vet hur det känns. Så när du är ledsen, känner dig utanför eller sådär, ja, då vet Jesus hur det känns. För han har varit där han också. Så när du ber till honom, då kan han minsann alltid förstå hur det känns. För han har levt som du och jag. Det är bra. Ha en bra dag. Vi ses imorgon. Då är det den 22. Hej då.